Game Gamer. Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. När hon tror att ingen glor vinkar hon med sina horn. Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. När hon tror att ingen glor svarar hon i telefon. Hallå, mamma Mu, är det du? Mu! Välkommen hem till mig, i lagon. Kom in, kom in. Du får välja vilken tavla du vill och så får du skriva in ditt namn. Och det var fint skrivet. Tänk vilken fin gård det här är. Och här bor jag. Mu. Hej mamma Mu. Vad är det nu? Hej Krokan. Kommer du? Har du sett? Vi har fått besök idag. Knax, vad kul. Jag ska visa dig vad vi kan göra här på gården. Här kan man cykla i olika banor. Brrrr! Här kan man sitta i båten och fiska. Mamma Mus lagård, här kan man dansa. Gräva upp skatter, det kan du göra om du inte är mörkrädd förstås. Spela kråket, det gör man här. Här gör vissa kråkor, kråkkonster. Från trampolinen, här kan man göra fantastiska dykhopp. Här kan man ta kofotografier. Mitt lilla kråkbo. Man kan flyga ut med mig och leta efter olika grunkor som man kan leka med. Och så kan man spela in låtar i min lilla kråkstudio. Tänk vad mysigt det är, Krokan. Du och jag i en båt. Och sjön är prickstilla och alldeles platt. Men vad många spön du har, Krokan. En hel väska full. Skulle tro det. Nu ska här fiskas. Vad har du för krok, mamma Mu? Krok? Vadå krok? Jag har ingen krok. Jag har en rak. En rak? Vad pratar du om? Mamma Mu, det där är ingen krok. Det är en spik. Ja, men Mu, Krokan, det är klart att det är en rak. En krok är ju livsfarligt för fiskarna. Någon kan ju få den i halsen och fastna på den. Och så tog jag med bullar till dem. Jag sätter bullen på spiken och så kommer fiskarna och äter. Bullen? Ja. Åh, Krokan, vad mysigt det är att sitta här och fiska med dig. Jag måste välja spö. Vill du spela med Krokan eller med mig? Klicka på knappen. Kasta ut nu då. Titta Krokan, fisken blev jätteglad. Vad kul det är att sitta här och fiska med dig Krokan. Men du matar ju fiskarna, du fiskar ju inte.
Du, mamma nu. Har du hört talas om den där storgäddan? Storgäddan? Menar du den där fina gammelgäddan som bor i vassen? Ja, jag tycker hon verkar vara så stor och lite läskig. Men mu, vilken väldigt fin liten fisk. Koncentrera dig nu, mamma. Vi är ju här för att fiska. Ja, just det, Krokan. Fiskarna är ju hungriga, såklart. Men det är så mysigt att sitta här och fiska. Men oj! En baddarfisk, Krokan. Där! Jag ser en våg. Den kommer hitåt. Krax, man över bord! Men nu, Krokan, det kommer inga vågor. Det är alldeles lugnt. Det är inte en våg på hela sjön. Men där då? En jättevåg! Båten välter! Jag vill inte fiska mer. Jag vill hem. Vilka fiskar, mamma mu? Bullar. Det tycker de verkligen om. Hej, Krokan. Kommer du? Vad är det du har där? Det här är en kamera, mamma mu. En kamera? Kan den gå på de där benen? Oh, Krax, vad vet en ko? Kamera! Det här är ett stativ som kameran står på. Man tar fotografier och så sätter man upp dem på väggen. Här tittar man. Det här är objektivet. Vidvinkeln förstås. Eller supertele för närbilder. Och här är självutlösaren. Man kan ta bilder på sig själv. Men nu vad kul, Krokan. Då kan ju du ta ett fotofi på alla oss korna. Det skulle jag vilja ha i lagorn.
Det heter fotografi, mamma mu. Mm. Jag fotograferar inte kor. Jag är naturfotograf. Jag fotograferar fåglar, mest kråkor. Helst med självutlösare. Men ett litet fotofi på kor kunde du väl ta, kråkan? Kor är väl natur, kan man säga. Mm. Nu, kråkan. Och sen kan jag säga att det är min vän, naturfotografen Kråkan, som har tagit fotofit. Fotografi. Ja. Och rätt då, samla ihop kossorna då. Kråkan, kan du hjälpa mig att samla ihop dem? Ryck mig i fjädern, ska jag göra det också? Vänta lite, kråkan. Majros måste visst gå och bajsa. Nu, kråkan. Ska hon bajsa? Majros står ute i fotograferingen. Jag får vingslag. Vad är det som händer? Jaha, nu går Blenda iväg. Det sitter fast. Jag vill hem. Stackarskrok. Hoppsan. Stressa och stressa. Allting ska man göra själv. Vänta lite, kråkan. Majros måste visst gå och bajsa. Va? Ska hon bajsa? Nu? Mitt i fot... Oj, oj, oj. Nu går stjärna i... Nu går Saga också. Skynda dig! Fort, kråkan! Och rätt allihopa! Titta in i kameran! 1, 2, 3, nu! Och där är ju du med också, kråkan. Jajamensan, jag lyser upp hela fotografiet. Tack, kråkan. Vill du ta ett fotofi till nu, eller du kanske ska hem? Vi kanske kan ta flera kort imorgon, flickor. Ah, krax. Tänk att kor alltid ska bajsa. Men kor tycker så mycket om gräs. Vad gör du, mamma mu? Varför sitter du så där på plankan? Mu, kråkan. Ser det inte kul ut? Jag ska dyka från trampolinen. Krax! Kor kan inte dyka från trampolinen. De vill inte dyka. Den håller inte, du blir blöt. Och hon sitter där på trampolinen. Och jag blundar, jag vill inte se. Mu. Men jag vet inte om jag vågar faktiskt. Jag behöver nog en liten putt i rumpan, tror jag. Hoppas bara att det är tillräckligt djupt där nere så jag inte slår rumpan i botten. Och ser det ganska högt också. Joho! Nu, vad kul det var.
Såg det snyggt ut, Kråkan? Mamma mu, den där var ingen dyk. Den där var bara ett stort koplask. Åh, vad var det jag sa? Kor kan inte dyka. Men nu, Kråkan, det kan de visst. Man måste bara öva sig lite först. Åh, jag får vingslag. Gå ner därifrån, mamma mu. Kråkan, jag har tänkt på en sak. På badhuset, vet du? Där får man ta märken när man har lärt sig att dyka. Det vill jag. Det är för barn, mamma mu. Du är faktiskt en ko. Men du kan vara badvakt, Kråkan. Du får bestämma märkena. Alltså, vad jag ska göra för att få ett märke. Knackst. Ja, det är klart att jag skulle kunna komma på lite olika dykmoment. Okej, det första märket som du ska ta är bronspinglan. Det är inte så svårt, det är bara ett moment. Nu, det vill jag. Bronspingla! Okej, du ska använda de här tangenterna för att göra de olika hoppen. För att göra ett hopp så trycker du ner en eller två tangenter. Men hur? Krax, försök göra det här! Klacksparken! Okej då. Är du beredd, Kråkan? Håll i fjädrarna! Joho! Kanonkulan! Nej! Det var fel! Inte alls det som du skulle göra, ju. Närre! Det blir inget märke! Då hoppar jag nu! Bakåt volt! Fel! Det var inte det du skulle göra! Nej, mamma mu! Något märke får du nog inte! Kor kan inte dyka! Vad var det jag sa? Mu, jag vill försöka igen! Okej, vi tar det en gång till! Klacksparken! Okej då. Mu, mu, mu. Kolla på mig. Jo, hej. Jo, ho. Klacksparken. Ja, bra mamma mu. Grattis mamma mu. Nu får du bronspinglan. Åh, tänk att jag fick ett sånt där fint märke. Mamma mu, du är en ko. En konstig sån. En som vill dyka och bli blöt. Men det är ju meningen att man ska bli blöt när man badar. Okej, du vill ta silverhornet. Då ska du göra två moment. Oj då, silverhornet. Nu ska du göra det här. Bakåt volt! Isprinsessan! Aha! Nu, Kråkan. Då hoppar jag nu! Jag hoppar åt. Fjärilen! Bakåt volt! Krax! Jag får vingslag! Du gjorde ju inte som jag sa! Närre, det blir inget märke. Oj, oj. Det blev inte så bra. Är du beredd, Kråkan? Håll i fjädrarna. Nu. Bakåt var isprinsessan. Ja, nu gjorde vi så rätt, mamma mu. Här får du, mamma mu, silverhornet. Åh, tänk att jag fick ett sånt där fint märke. Aha, det svåraste märket. Det är nog inte möjligt för en ko. Ha. Det är det finaste, mamma nu. Guldsvansen. Då ska du göra tre moment. Oj, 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 det blir svårt. Men det klarar jag nog, tror jag. Okej, då ska du göra... Upp nosen! Promenadhoppet! Framåt volt!
Okej då. Muho! Nu hoppar jag! Uppnås promenad framåt vall! Jaha. Ja, ja, det blev rätt. Hur kunde det bli det? Bra! Det finaste märket av alla! Guldsvansen till Mamma Mu! Åh, tänk att jag fick ett sånt där fint märke. Okej, Mamma Mu, nu vet jag. Nu ska du klara så många hopp som möjligt efter varann utan att göra fel. Om du är bra så kan du hamna på poänglistan! Muho, nu dyker jag precis som jag vill. Jag ska hem. Hej då, Mamma Mu! Tänk en trampolin, vad kul! Jag tycker inte om att bli blöt, hör du det? Kom för att se, Krokan. Nu kan vi spela krocket. Jag har sett när barnen spelar, det är jättekul. Man slår bara med pinnarna. Och på något vis så ska bollen genom de där krokarna. Krax, vad vet en ko? Kroket heter det. Och inte pinnar och boll. Det är inte klubba och klot, Mamma Mu. Och man slår inte på något vis och hur som helst. Ja, men Mu, Krokan, det är väl inte så himla noga jämt? Noga väl precis vad det är. Du, jag ska berätta hur det går till. Lyssna noga nu, Mamma Mu. Du ska ta dig igenom en bygel, sen kyrkan, en bygel igen och till sist träffa startpinnen. Okej? Du, om du träffar pinnen innan du har gått igenom alla byglar så får du inte spela någon mer. Då blir du diskad, förstår du? Vill du spela med Krokan eller med mig? Klicka på knappen. Nu, då spelar du och jag. Du får ett extra slag när du skjuter klotet genom en bygel. Nu, du vrider klubban och så bestämmer du åt vilket håll du vill skjuta klotet. Du ska försöka träffa mitt... Nu ska jag slå mitt på. Nu! Det är du! Nu, Mamma Mu! Kolla kråket, Krokan! Nu ska visst jag slå. Tryck ner musknappen när du vill slå. Jag blir lite nervös. Nu, Krokan. Nu är det din tur att slå. Krax! Kolla superserven! Nu vad kul! Nu är det min tur. Det alltid är någon, till exempel ko, som ska förstöra för en. Okej, när du har krockat med ett annat klot så kan du välja mellan att få ett extra slag eller att skjuta iväg motspelarens klot. Välj vad du vill göra. Och min tur igen! Du, Mamma Mu, du måste vrida klubban och bestämma åt vilket håll du vill att klotet ska gå. Jag får vingslag. Varför måste du göra sådär? Oh, hej! Tjoho! Jag sköt iväg din boll. Inte bra. Inte bra alls. Krax! Nu är det min tur!
Mamma Mu, nu är det din tur. Kolla, visst är mitt klot snyggast? Krax, kom hit! Det är den här porten som gäller nu. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. När du skjuter klotet genom kyrkan så får du 2 extra slag. Nu, nu ska jag slå mitt på. Nu, nu, det är du. Nu ska visst jag slå. Mu! Muvo! Extra slag till mig! Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Och hej! Nu är det jag som leder. Nu är det min tur igen. Alltså det här måste vara ett av de bästa spel som finns. Det heter Kråket. Nu, Kråkan, nu är det din tur att slå. Jag fick extra slag! Härligt! Yes, nu är det min tur igen! Kolla här nu bara! Nu då, det är din tur att slå. Jag blir lite nervös. Nu! Nu, jag fick extra slag. Vad bra! Nu ska du träffa startpinnen. Då vinner du hela spelet. Nu! Det är du! Jo då, extra slag till Kråkan. Min tur igen. Mamma Mu, nu är det din tur. Nu ska jag slå mitt på. Och hej! Haha, det är min tur! Jag fick extra slag! Härligt! Yes, nu är det min tur igen! Nu, Mamma Mu! Kolla Kråket, Kråkan! Nu då, det är din tur att slå. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Tänk, Kråkan, jag vann. Krax, du behöver väl inte överdriva. Nu vad kul! Jag kom högst upp på poänglistan. Muvo, en ny bana att spela på, Kråkan. Krax, kolla in Kråketbanan.
Och right, mamma mu. Följande gäller. Du ska ta dig igenom alla byglar och kyrkan fram till pinnen där borta. Runda den och tillbaks igen. Och till sist så ska du träffa startpinnen. Då vinner du spelet. Du, tycker du att det blir trist? Ta en annan bana, det är inga problem. Du får ett extra slag när du skjuter klotet genom en bygel. Du vrider klubban. Du ska försöka träffa... Nu, Krokan. Nu är det din tur att slå. Kolla här nu bara. Nu är det mamma mu. Jag blir lite nervös. Och hej! Muvo, extra slag till mig. Och min tur igen. När du skjuter klotet genom kyrkan så får du två extra slag. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu leder jag. Krax! Kolla supersörven. Nu då, det är din tur att slå. Tryck ner musknappen. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Nu är det min tur igen. Du, mamma mu. Du måste vrida klockan. Jag blir lite nervös. Och hej. Och min tur igen. Hallå, nu är det den här porten du ska igenom. Mu! Mamma mu, du har ju gått igenom bygeln från fel håll. Krax, nu är det min tur, nu är det min tur. Jo då, extra slag till krokan. Nu, mamma mu! Kolla kråket, kråkan! Mamma mu, nu är det din tur. Mu, nu ska jag slå mitt på. Muvo, extra slag till mig. Den här pinnen ska du runda. Du får inte träffa den, då blir du diskad. Och hej! Nu! Det är du! Kolla här nu bara! Nu vad kul! Nu är det min tur! Nu, Krokan. Nu är det din tur att slå. Jag fick extra slag. Härligt. Min tur igen. Krax. Kolla supersorven. Yes, nu är det min tur igen. Nu, mamma mu! Kolla kråket, kråkan!
Jo då, extra slag till krokan. Nu då, det är din tur att slå. Haha, det är min tur. Mamma Mu, nu är det din tur. Jag blir lite nervös. Mu! Mu, jag fick extra slag. Vad bra. Mu, nu är det min tur. Igen. Och hej. Nu, det är du. Krax, kolla supersorven. Nu ska visst jag slå. Nu ska jag slå. Mitt på. Muvo, extra slag till mig. Och min tur igen. Mamma Mu, du har ju gått igenom bygeln från fel håll. Krax, nu är det min tur. Nu är det min tur. Nu då, det är din tur att slå. Bollar och pinnar, säger hon. Vad vet en ko? Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Och hej! Haha, det är min tur! Jag fick extra slag! Härligt! Min tur igen! Kolla här nu bara! Mamma Mu, nu är det din tur! Mamma Mu, du har ju gått igenom bygeln från fel håll. Jo då, extra slag till krokan. Yes, nu är det min tur igen. Nu Mamma Mu, kolla kråket kråkan! Oj då, du träffar min boll kråkan. Ha, jag vill ju nog kråka dig. Ha, min tur igen. Nu ska kråkan skjuta iväg min lilla fina boll. Var kommer den att hamna? Haha, nu tog jag dig. Nej, det där var inte bra. Mu, kråkan. Mu, vad kul. Nu är det min tur. Jag blir lite nervös.
Nu, Kråkan, nu är det din tur att slå. Nu ska visst jag slå. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu! Nej, typiskt. Okej, när du har krockat med ett annat klot så kan du välja mellan att få ett extra slag. Kolla, visst är mitt klot snyggast? Nu ska jag slå mitt på. Och hej! Tänk att det alltid är någonting. Nu ska du träffa startpinnen. Då vinner du hela spelet. Nu är det jag som leder. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Muvo, jag vann. Ja, det var rätt bra gjort, mamma Mu. För att ha spelat av en ko, alltså. Mu, jag kom på första plats. Vad jag är bra. Mu, vad kul. Nu får vi en ny bana. Okej, här är banan. Titta noga. Okej, mamma Mu. Följande gäller. Du ska ta dig igenom alla byglar och kyrkan fram till pinnen där borta. Runda den och tillbaks igen. Och till sist så ska du träffa startpinnen. Då vinner du spelet. Du kan byta ban om du vill. Klicka bara på banknapparna. Nu då spelar du och jag. Men Mu, nu åkte min boll iväg. Krax, jag väljer extra slaget. Yes, nu är det min tur igen. Krax, kolla superserven. Nu då, det är din tur att slå. Du, släpp musk. Nej, typiskt. Vill du skjuta med klotet eller få ett ägg? Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Nu är det min tur igen. Jag blir lite nervös. Nu, det är du. Kolla här nu bara. Jag fick extra slag. Härligt. Mamma Mu, nu är det din tur. Och hej! Muvo, extra slag till mig. Och min tur igen.
Nu ska jag slå mitt på. Mukråkan, nu är det din tur att slå. Jora, extra slag till kråkan. Ha, min tur igen. Nu då, det är din tur att slå. Mu, jag fick extra slag. Vad bra. Mu, nu är det min tur igen. Och hej. Nu leder jag. Och min tur igen. Alltså det här måste vara ett av de bästa spel som finns. Det heter Kråket. Nu. Det är du. Nu vad kul. Nu är det min tur. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu kråkan, nu är det din tur att slå. Jag fick extra slag. Härligt. Yes, nu är det min tur igen. Mamma Mu, nu är det din tur. Och hej! Muvo, extra slag till mig. Nu ska jag slå mitt på. Nu, det är du. Jora, extra slag till kråkan. Min tur igen. Nu mamma Mu, kolla kråket kråkan. Men Mu kråkan, nu gick du genom bygeln fast från fel håll. Nu ska visst jag slå. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Och hej! Muvo, extra slag till mig. Mu, nu är det min tur igen. Nu kråkan, nu är det din tur att slå. Kolla här nu bara. Jag fick extra slag. Härligt.
då? Det är din tur att slå. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Nu. Tänk att det alltid är någon, till exempel ko, som ska förstöra för en. Jag blir lite nervös. Muvo, extra slag till mig. Och min tur igen. Mu, nu ska jag slå mitt på. Och hej! Nu, det är du. Krax, kolla supersorven. Nu vad kul, nu är det min tur. Nu kråkan, nu är det din tur att slå. Nu, mamma Mu! Kolla kråket, kråkan! Mu, nu ska visst jag slå. Mu, jag fick extra slag. Vad bra! Mu, nu är det min tur igen. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu, det är du. Krax, kolla supersorven. Nu vad kul, nu är det min tur. Och hej! Nu kråkan, nu är det din tur att slå. Kolla här nu bara! Jo då, extra slag till kråkan! Mamma Mu, nu är det din tur! Jag blir lite nervös. Muvo, extra slag till mig. Och min tur igen. Bollar och pinnar, säger hon. Vad vet en ko? Nu ska jag slå mitt på. Nu är det min tur igen. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Jag blir lite nervös. Och hej! Nu! Det är du! Nu,
mamma mu! Kolla kråket kråkan! Ha! Jag fick extra slag! Ha, härligt! Yes! Nu är det min tur igen! Kolla här nu bara! Nu då, det är din tur att slå! Mu, nu ska jag slå mitt på. Mu! Muvo, extra slag till mig. Nu tror jag att jag slår mitt i prick. Nu kråkan, nu är det din tur att slå. Nu ska visst jag slå. Jag blir lite nervös. Mu! Mu! Nu! Det är du! Krax! Kolla supersorven! Mu, vad kul! Nu är det min tur. Nu ska jag slå mitt på. Nu, jag fick extra slag. Vad bra. Och min tur igen. Och hej! Det trodde du inte, kråkan. Hurra! Jag var ju verkligen på gång där. Åh, krajt, mamma mu. Du var rätt bra. Mu, vad kul! Jag kom högst upp på poänglistan. Mu, vad kul det var. Ska vi spela en gång till? Hej då! Tjong bara! Och så slår man iväg ett klot. Man ska ha bra klubbor. Snabba. Nu, vad lugnt och fridfullt det är, kråkan. Vad mysigt vi har det. Jag vill inte det. Nu, va? Vad vill du inte? Att det ska vara lugnt. Kråkor vill ha action. Spänning, mamma mu. Vroom! Oj då. Jaha. Jag ska leta efter mina skatter. Mina hemliga kartor ska jag ha med mig. Ja, vad kul, kråkan. Det gör vi. Krax, det är hemligt så. Inget för kor. Hej då. Oj då. Krax. Och det blev kväll nu, kråkan. Och mörkt. Vill du att jag ska följa med i alla fall? Jag har ju bra lyse på min cykel. Men då måste du ju se mina hemliga kartor ju. Ja, men det gör inget, kråkan. Jag kan glömma bort dem sen. Krax! Här är olika kartor. En del är svårare än de andra. Vilken ska vi välja? Den här är den lättaste, mamma mu. Följ pilarna. Är det bilar på vägen, kråkan? Ja, vad vet en ko? Pilar heter det. Bara på kartan förstås. Sväng vid pilarna, ko. Krax! Nu blir det svårare. Här måste man kunna höger och vänster. Höger står med grönt och vänster står med rött. Nu, vad är det som är höger och vänster då, kråkan? Det vet inte jag. Svårt för en ko, inte för en kråka, som jag. Det här är den hemligaste och svåraste. Det är ju en riktig karta, kråkan. Vad fin! Ja, här gäller det att komma igång. Oj då. Vilken väg ska vi välja? Jag tror att vi är på rätt väg. Krax!
Jag känner igen mig! Jag känner igen mig! Verkar helt rätt! Krax! Jag såg något! Nix! Det blev nog inte riktigt. Nu ska vi se. Här har jag ritat ut vad jag har gömt skatten. Vad ska jag nu? Undrar var jag ska gå nu? Äntligen! Åh, vad jag har saknat den! Ja! En potatis! Jaha! Har du grävt ner en sån? Vilka skatter! Krax! Vad sa du om den cykelturen, mamma mu? Blev du mörkrädd? Nej, det var jättekul, Krokan. Med kartor och skatter på natten. Krax! Det här kallar jag utflykt! Action! Spänning, mamma mu! Det är först rakt fram och sen rakt fram och sen höger och sen vänster och sen höger och sen rakt fram och sen vänster och sen rakt fram. Oj då, vilken väg ska vi välja? Nu ska vi cykla rakt fram. Jag tror att vi är på rätt väg. Krax! Nu ska vi cykla rakt fram. Krax! Jag känner igen mig! Jag känner igen mig! Här ska vi svänga åt höger. Nu! Du tog lite höger. Nu ska vi vänster. Nu! Där svängde vi vänster. Jag tror att vi är på rätt väg. Här ska vi svänga åt höger. Nu cyklar vi till höger. Verkar helt rätt. Nu ska vi cykla rakt fram. Krax! Jag känner igen mig! Jag känner igen mig! Nu ska vi cykla vänster. Jaha! Nu svängde vi till vänster. Verkar helt rätt! Nu ska vi cykla rakt fram. Nu! Nu tog vi till höger. Jaha, men var det här verkligen rätt? Här har vi en annan karta. Där har jag märkt ut var jag gömt min skatt. Vad ska jag nu? Nej, där fanns ingenting. Nix, inte här. Nej, där fanns ingenting. Vad ska jag nu? Ja, jag hittade den!
Yes, yes, en yes! En smörgås! Och nu, vad spännande att hitta skatter! Hurra, hurra! Nu var vi hemma igen, Krokan. Vilket äventyr! Jajamensan! Spänning, mamma Mu! Lugn och ro, det är till för en kore! Mu, Krokan. Det var spännande. Och roligt. Nu måste vi välja vilken väg vi ska cykla, Krokan. Jag tycker inte om att det hoppar omkring saker i mörkret. Det kanske var en kråka, Krokan. Aldrig! Kråken skräms inte. Nu var det något flax igen. Men det är bara andra djur, Krokan. Det är inget farligt. Det är bara att man inte ser dem. Men man har väl rätt att se vad som flaxar omkring på natten. Krax! Nu behöver vi en annan karta där man ser exakt vad jag har grävt ner skatten. Kolla här då! Yes! Ett popcorn! Heja, Krokan! Krax! Vad sa de om den cykelturen, mamma Mu? Blev du mörkrädd? Nej, det var jättekul, Krokan. Med kartor och skatter på natten. Krax! Det här kallar jag utflykt! Action! Spänning, mamma Mu! Hemliga kartor och hemliga skatter. Krax! Tur att du hade ficklampa och jag hade lus på cykeln, Krokan. Krax! Titta hit! Här kommer Krokan, redo att göra kråkkonster. Nu, Krokan, ska du göra konster? Vad kul! Då kan du ta märken, Krokan. Ja, visst. Särskilt guldmärken, det omgillar jag. Säg bara till, mamma Mu. Jag kan flyga hur du vill. Mu, Krokan. Det första märket är bronsfjädern. Du ska flyga i en bana som jag har tänkt ut. Så nu får du lyssna noga. För att klara märket så ska du... igenom betongtunneln, under vagnen, neråt och sen tillbaka. Inga problem, mamma Mu. Kolla kråkan bara. Du ska använda piltangenterna för att styra kråkan och mellanslagstangenten för att göra lite extra tricks. När du ser en pil i banan, då ska du trycka på tangenten. Här kommer kråkan! Åh, vad fint! Tänk om man kunde flyga så där. Det kan man! Nu, kråkan, vad bra du flög. Nu får du bronsfjädern. Haha! Den där hade jag nästan klarat med en vinge på ryggen. Du, välj ett märke som du vill att kråkan ska försöka ta.
Åh, du vill ta självaste silvernäbben. Det är ett väldigt fint märke, Kråkan. Så här ska du flyga. Runt mig. Hälsa på ankorna. Höger. Under plankan. Genom tunnan. Uppåt. Uppåt. Genom byxorna. Genom barnens koja. Och sen tillbaka. Det där! Ha! Det klarar en kråka hur lätt som helst. I alla fall om det är jag. Yes! Då flyger jag nu, mamma mu. Åh! Heja! Mu! Mu, Vokråkan! Mu, Vokråkan! Vilken flyguppvisning! Vänligen ta emot silvernäbben! Ratatatata! Ingen bana är för svår för Kråkan! Tänk, Kråkan. Om kor kunde flyga, vad fina vi skulle vara där uppe i himlen. Kor? Flyga? Kråkrax, jag får vingslag. Du, kor ska absolut inte flyga. Det gör bara fåglar. Mest kråkor faktiskt. Vi flyger förmodligen mest och bäst av alla. Men nu, Kråkan, för att få det allra finaste märket guldvingen måste du komma ihåg banan. Här får du inte någon hjälp av några pilar. Så här ser banan ut. Igenom betongtunneln. Neråt. Runt mig. Runt stolpen. Genom barnens koja. Och sen tillbaka. Det ser riktigt kul ut, mamma mu. Mamma mu, jag är redo. Nu flyger jag. Vänster. Neråt. Uppåt. Uppåt. Höger. Mukrokan, vad fint du tog ut svängarna. Det svischar i luften ända bort till mig. Och nu får du guldvingen. Yes, yes, yes! Så där ska det se ut. Det var nästan för lätt faktiskt. Mu, du måste välja vilket märke som du vill att kråkan ska ta. Kråkor, de är flygkonstnärer de, visste du det? Ja, tänk bara att kunna flyga upp och ner. Bra, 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 du och jag och min lilla cykel. Är den inte fin, Kråkan? Sjung inte så högt! Någon kan ju höra, bonden till exempel. Vi ses vid hagen, Kråkan. Du, mamma mu, vill du ta märken? Märken? Mu, vad kul, Kråkan. Då ska du cykla i olika banor som jag har ställt upp här. Okej, Kråkan. Då får jag väl börja med det första märket. Okej, mamma mu. För att få det första märket, vimpeln, så måste du åka mellan alla flaggor som jag placerat ut i hagen. Det är en ganska lätt bana. 3 varv ska du cykla. På tid. Så jag ska cykla mellan flaggorna som är där ute. Ja, just det.
Men akta ni för hindren, stockar och stenar och sånt där. Knax, du ska använda de här tangenterna för att styra cyklarna. Den här går du fortare med. Och de här tangenterna svänger du med. Den här tutar du med, tut ut. Klicka på koskällan för att börja. Okej, klara, färdiga, gå! Jag tog den. Ja, men det var ju rätt bra, mamma med. Kom igen, mamma, kom igen! Oj, oj, nu är det två varv kvar. Bravo, mamma med. Jag tog den. Åh, Krax, det ser fint ut. Bravo! Mu, mu. Bara ett varv kvar. Ja, men det var ju rätt bra, mamma mu. Jag tog den. Joho! Åh, vad det var kul. Ja, det var rätt bra för att vara gjort av en ko. Nu får du första märket av mig, vimpeln. Åh, vilket fint märke. En liten vimpel. Tack. Nu, vad kul. Jag kom högst upp på poänglistan. Aha, du vill ta klockan. Banan är lite svårare. Du ska åka mellan flaggorna i fem varv. Okej. Nu ska jag alltså åka mellan flaggorna så fort jag kan. På tid. Nu klockan är jag redo. Okej. 3, 2, 1. Då åker vi! Heja mamma mu! Heja! Jag tog den. Bra mamma mu! Fortare! Fortare! Bravo mamma mu. Oj oj. Men mu, vad händer nu? Åh, så typiskt en ko. Jag tog den. Hör du mamma mu, du kan inte åka i mål innan du åkt mellan alla flaggorna. Jag tog den. Hoho, flytta på er små hönor. Mu, du måste tuta på hönorna. Kom igen nu mamma mu. Visa mig vad en ko går för. Oj oj, rätt i vattenpölen. Hoppsan. Bravo mamma mu. Fortare, fortare. Jag tog den. Åh, Krackstilen, det ser fint ut. Bravo. Kom igen nu mamma mu. Visa mig vad en ko går för. Jag tog den. Bravo mamma mu. Heja mamma mu. Heja. Jag tog den. Jag tog den. Ja, men det var ju rätt bra mamma mu. Oj vad musigt kladdigt. Mu. Hoppsan. Det var visst gott i vägen. Åh suck. Det var ju det jag sa. Precis så sa jag. Tjoho, tjoho. Här cyklar en ko. Såg det kul ut, Krokan? Kul? Jag vet inte. Här får du klockan av mig. Tack, Krokan. Mu, oj vad fin. Tickar den? Mu, vad kul. Jag kom högst upp på poänglistan. Och rätt, mamma mu. Nu är det dags för tredje och svåraste märket. Treklövern. Du ska samla ihop flaggorna på tid och så dyker upp nya flaggor lite varstans. Jaha. Ja. Men då är det väl lika bra att jag börjar cykla då, Krokan. Så att jag hinner med. 1, 2, 3. Kör så det ryker. Kom igen, mamma. Kom igen. Nu, sen kan du lämna flaggorna här. Bra mamma mu, fortare, fortare!
tappar jag alla flaggor. Oho, tutelitut på hönorna. Oj, oj, rätt i vattenpölen. Hoppsan. Heja, mamma Mu! Heja! Nu, jag fick poäng. Åh, Kraxten, ni ser fint ut. Bravo! Kom igen nu, mamma Mu. Visa mig vad en ko går för. Kom igen, mamma! Kom igen! Kom igen nu, mamma Mu. Visa mig vad en ko går för. Oj, oj. Rätt i vattenpölen. Hoppsan. Kom igen, mamma. Kom igen. Heja, mamma Mu. Heja! Tut, tut, hönorna, här kommer jag. Oj, oj, rätt i vattenpölen, hoppsan. Åh nej, jag tappar flaggorna. Hoho, flytta på er små hönor. Hoho, tutelitut på hönorna. Bravo, mamma Mu! Fortare, fortare! Kom igen, mamma! Kom igen! Nu, jag fick poäng. Bravo, mamma Mu! Kom igen nu, mamma Mu! Visa mig vad en ko går för! Tut, tut, hönorna, här kommer jag. Bravo, mamma Mu! Fortare, fortare! Oho, tutelitut på hönorna. Heja, mamma Mu! Heja! Kom igen, mamma! Kom igen! Nu, jag fick på ett... Tiden är slut, mamma Mu! Oj, oj, jag blev lite trött i benen. Hur gick det? Bravo, mamma Mu! Du klarade det! Inte illa cyklat av en ko! Ratatatata! Här får du 3 klöver! Jag lovar att jag inte ska heta upp. Tack, snälla kråkan. Mu, tänk att jag cyklar så fort. Mu, vad kul! Jag kom högst upp på poänglistan. Ha! Nu kan vi tävla mot varann, mamma Mu. Det gäller att ta flaggor på tid. Ja, vi måste kanske vila oss lite. Tänk, kråkan, att det är så kul att cykla. Fort ska det gå! Fort, fort, fort! Man blir lite gladare om man dansar på tå. Någon gång, då och då. Nu vad kul det ska bli. Nu ska vi dansa, kråkan. Ryck mig i fjädern! Inte dansa, inte du, inte Mu. Jo, Mu. Jag dansar i alla fall inte. Men jag dansar gärna, kråkan. Men först måste man välja vilken låt vi ska dansa till. Lägg ett band på bandspelaren. Åh, visst är vi fina.
Och kråkan, han är en riktig naturfotograf. Men titta, där är ju kråkan med på fotofit också. Silverhornet. Tänk att jag klarade den också. Det allra finaste dykmärket, guldsvansen. Det har jag klarat. Åh, min bronspingla. Det var svårt att göra simhopp, men kul. Vår allra finaste cykelmärket, treklövern. Nu var fin. Klockan. Oj, oj, oj vad jag fick cykla för att få den. Tänk en liten söt vimpel. Nu var det kul att cykla. Ja, men kom igen! Ska det bli någon musik eller? Välj ett band nu då! Du, mamma Mu. Hur kommer det att du dansar egentligen? Åh, vad kul! Nu kan du härma mig! Klax! Är du beredd? Vi gick in i en affär, sa goddag, vad har ni här? Kanske inte så lätt! Ha, det är ju en ko! Det där är inte lätt att hänga med på, va? Vi gick in i en affär, sa goddag, vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa kalsonger här? Nej tyvärr, nej tyvärr. Mu, vad kul. Vad sägs om en dans till? Ja, det var väl okej dansat, ja, för att vara en ko. Ja, nu ska du härma hur jag svänger med. Okej, nu börjar vi. Är du redo? Klappa händerna så fort man kan. Klappa händerna så fort man kan. Klappa bakom och klappa fram. Klappa rumpan lite grann. Klappa händerna så fort man kan. Klappa händerna så fort man kan. Klappa bakom och klappa fram. Klappa rumpan lite grann. Klappa. Det var kul. Ja, det var inte så illa. Åh, nu kommer en följa mulåt. Nu ska du försöka svänga på kroppen som jag gör. Är du beredd? Då dansar vi. Krax, kom igen. När krångorna klappar takten till min lilla kråksång, när kråkorna klappar takten så blir den lagom lång. Men när älgarna klappar takten till min lilla kråksång, när älgarna klappar takten blir den alldeles för lång. Men när myggorna klappar takten till min lilla kråksång, när myggorna klappar takten blir den alldeles för kort. Oj, oj, oj. Jag blev alldeles andfådd. Oh, skönt att det är över. Nu, kråkan. Nu, nu blir det disco. Jag älskar kodisco. När pilarna där till vänster lyser som starkast, då ska du trycka ner en eller fler piltangenter. Då kan du få poäng
om du gör det bra. Okej, då startar musiken! Kom du in på första platsen på poänglistan. Mu, här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Är du redo med piltangenterna? För nu skakar vi loss. Är du beredd? Nu kom du högst på listan. Krax! Här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Och nu blir det disco. Kom ihåg piltangenterna. Krax! Kom igen! Hallå? Hur har jag hamnat här egentligen? Och så svansen igen. Nu kom du in på första platsen på poänglistan. Mu, här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Mu! Kodisco! Ser du var det glittrar i taket? Är du beredd med piltangenterna? Okej, då startar musiken!
på listan. Krax! Här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Och nu blir det disco. Kom ihåg piltangenterna. Krax! Är du beredd? Hallå? Hur har jag hamnat här igen? Bara hon inte viftar med hornen också. Muvo! Nu kom du in på första platsen på poänglistan. Mu, här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Är du redo med piltangenterna? För nu skakar vi loss. Är du beredd? Och så svart. Let me say, ho, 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 let's go! Hoppas inte botten kommer bara! Nu kom du högst på listan. Krax! Här kan du ändra ditt namn. Klicka på koskällan när du är klar. Disco i lagon, Kråkan. Tänka sig nu. Bonden kan ju komma! Krax, välkommen till mitt hem. Sådär, nu ska vi se vad vi har hittat. En potatis, en smörgås, ett popcorn. Och right, det viktigaste vi har här i Kråkskogen är min lilla kråkstudio. Där brukar jag och mina kompisar göra musik som lättar upp stämningen på gården. Kolla här, vad många grunker vi har hittat. Ska vi leka med dem? Nu? Om du vill så kan vi flyga ut och leta efter grejer som man kan samla på. Men ja, jag måste ta på mig ryggsäcken först. Åh, kolla här vilka suveränt stiliga märken jag har vunnit. Guldvingen! Ja, den du. Blänker som man får ont i ögonen, va? Yes! Nu flyger vi! Okej, right, då flyger vi! Håll musen åt det håll du vill att jag ska flyga! Du, ser du det lilla flygfotot där? Försök ta det till det området. Där någonstans har jag nämligen gömt en grej. Nu, klicka när du vill att jag ska flyga ner och kolla. Du, jag tror inte vi ens är i närheten nu.
Det kan hon vara ju. Nämen, en telefon. Krax, det var inte illa. Bra jobbat, Krokan. Okej, här är ett nytt flygfoto. Dit ska vi nu. Nej du, här kommer jag inte längre. Åh, jag får vingslag. Vi är inte ens ett fjäderavstånd från målet. Kom igen du. Vi måste komma närmare. Nej men, ännu ett flygfoto. Hur ska vi ta oss dit? Aha, ett nytt flygfoto. Undrar vad jag har gömt där? Åh, krax, nu bränns det ju inte alls. Krax, nu undrar jag om vi någonsin kommer att hitta dit. Vänd eller sväng, gör något. Här är det stopp. Du, jag tror inte vi ens är i närheten nu. Krax, här är det stopp. Ja, äntligen! En blomma! Ja, men, ännu ett flygfoto! Hur ska vi ta... Okej, då flyger vi hem till Krokbot! Okej, då ska vi kolla in skörden! En telefon! En blomma! Aha! Välkommen till min alldeles egen krokstudio! Får jag lov att presentera mitt husband The Kraxet? Krax! Här har vi då grodan på bas! Musen på skrammel! Älgen på trummor! Och myggan på kam! Först så väljer du vilken låt du vill göra musik till genom att ta ett band här och lägga det på bandspelaren. Sen klickar du på de olika instrumenten för att skapa takter. Sen klickar du på mig så drar jag igång låten! Okej? Right? Du, klicka på instrumenten för att välja en takt. Thank you.
right, inte den. Yeah, det svänger ju älgen! Åh, tung bas, grodan! Och nu? Vad blir det nu? Du, klicka på instrumenten för att välja en takt. Take it away, grodan! Ja, men du, vilken skönt sväng! Cool takt, då? Skön rytm igen. Åh, tung bas, groda. Cool rytm, så. Oh yeah. Och right, inte den. Vilket groove! Knacks för idag. Adjö! Kolla vilka fina grejer vi har hittat. Nu spelar vi grunkaspelet. Om du vill göra den lite svårare så kan du sätta på tidtagningen. Knacks, nu kör vi! Vilken behöver man när man ska fiska? Ja, inte mamma mu förstås. Nej, det var fel. Spelet är avslutat. Ska vi spela en gång till? Och right, då kör vi. Och jag bara älskar de här avlånga salta potatisgrejerna. Det är så gott. Snyggt svarat. Vilken skulle du helst vilja ha på näsan? Ja, det var rätt. Åh, mums. Den goda gubben vill jag ha. Hallå? Krax! Tänka sig, du svarar rätt. Vilket kan vara bra om man vill skriva någonting. Yes! Rätt svarat. En av de här är grön. Vilken då? Jajamän. Helt rätt. Vilket är bäst att äta soppa med då? Krax! Tänka sig, du svarar rätt.
Vilken pryl är brun? Ja, det var rätt. Den ena är rätt mjuk. Vilken tycker du? Yes! Rätt svarat! Vilken av de här kan man stoppa i flaskor? Snyggt svarat! Vilken skulle du vilja ha om halsen? Jajamän! Helt rätt! Vilken passar på huvudet och skyddar ögonen från solen, tro? Snyggt svarat! Okej, en grönka är svart. Vilken? Ja, det var rätt! Vilken kan vara bra om man vill skriva någonting? Åh, kolla här vilka suveränt stiliga märken jag har vunnit! Bronsfjärden? Jo då, den där var inte lätt att ta, det ska jag tala om för dig. Silvernäbben! Guldvingen! Hej då, boet! Kommer snart igen! Hej, Krokan! Ta din tavla där du har sparat dina spel. Eller välj en ny och skriv in ditt namn. Hej då! Hoppas att du kommer tillbaks till lagorn snart igen. Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. När hon tror att ingen glor vinkar hon med sina horn. Vi har fått... Mamma Mö, bajs är inte nice alls. Men Mukrokan,